Ja, hallå, Albasos här. Jag tänkte göra lite kommentarer, för det var ett tag sedan jag gjorde en kommentar på ett spel faktiskt, där när jag spelar. Men det här är en domination på Sea Town. Inte så jättebra gameplay. Ja, jag börjar väldigt, väldigt tråkigt. Men sen så börjar jag komma igång med spelet. Och får, ja, inte så jättebra score, men det duger. Sen hade jag ett väldigt, väldigt stort problem med det här gameplayet, med att jag hade fraps, alltså öppnat fraps, för jag gör sig record i theater mode när jag ska göra en kommentar. Men så jag hade fraps, och du ser där mitt aim. När jag har fraps och samtidigt som jag spelar MV3, då blir mitt aim helt, ja, helt galet. Du ser här, det där sista gjorde jag med flit, men i början såg det att jag bara snurrar runt. Då blir det så när jag har fraps, för att sensitivityn ändras mitt i gamet. Så egentligen har jag ganska lågt i början, kanske är så att jag inte knappt kan röra mig nästan. Sen så helt plötsligt bara snurrar jag runt och gör en 360 helt random, och det är ganska så störande. Jag spelar med Pancakes, eller Jakob heter han. Han är med på Pixelpiraten FPS. Han gör engelska commentaries. Han har väl gjort några svenska. Och han livestreamar precis varenda dag. Jag vet inte hur han orkar, men i alla fall, Merchander med 2D tror jag den heter på YouTube, om man säger så. Men i alla fall. Jag känner att jag andas väldigt, väldigt tungt nu, för jag blir täppt i näsan för förkyld. Men i alla fall. Som ni ser så har Achilles kommit in på Pixelpiraten FPS nu. Jag tycker det är skitkul för honom. Visserligen så kan han knappt spela med mig längre och så, men vilket är lite tråkigt. Men i alla fall, han blir bara större och större, och det är skitkul att han blir stor YouTuber. För att han är riktigt schysst, han är riktigt bra kommentator också. Ja. Ja, som ni inte vet, är det lite fult. Jag har suttit mig och ja, och börjat göra en YouTube-background. Det här såg jag snurra runt på. Men jag har satt mig och börjat göra en YouTube-background till Dilfens Gaming. Vilket känns så sjukt coolt att göra en YouTube-background till honom. Liksom, jag bara skrev till honom att om man vill så kan jag göra en till honom. Och han tackar jag till det. Så kommer jag nu göra lite thumbnails i hans episodes, eller vad heter det? Serier heter det. Det känns riktigt skönt att få göra det här. Failar jag ju totalt. Men liksom, vad har han? 3200, ja nästan 3300 subscribers, och liksom gör en YouTube-background till någon så stor, och ja, det känns jättecoolt verkligen. Det är en stor möjlighet för mig också, för jag vill bli större på YouTube. Jag vill bli liksom grym GFX. Och ifall jag är inte honom så vore det skitcoolt. Då kanske jag växer på det, och ja, det känns riktigt grymt bara. Ja. Vad ska man snacka om mer? Ja, jag hade inte direkt någonting riktigt att snacka om där. Jo, jag har en sak att snacka om. Jag har funderat på att göra en, för jag hade en Minecraft Let's Play förut. Och sen så kunde jag inte spela Minecraft längre från något konstigt. Men vill ni möjligtvis att jag ska börja göra en igen?
Alltså att jag ska göra en ny eller bara fortsätta på min gamla. För jag vet inte, nu vet jag inte ifall han kommer vilja göra någon, men jag snackade med kille så kollade ifall han skulle vilja göra någon med mig någon gång. Typ starta i alla fall en serie med mig, men jag vet inte riktigt om han vill det längre, om han har tid och kan och så viktigt, lite synd. Men i alla fall, ifall ni vill att jag ska göra det så får ni gärna säga vad det ska vara för Let's Play, om det ska vara att det börjar från början, det ska vara så jag kan börja på min server som jag spelar på, eller ifall jag ska göra en sån här djungel Let's Play. Ja, ni får se precis vad ni vill. Här vet inte vad jag gör, jag säljer mig och kappar den så är det nästan färdigt, så jag bara springer iväg. Jag vet inte varför, jag tror det var så att jag lät mig hålla stöv, för jag trodde det var något här, men det var det tydligen inte. Och ja, visst, det är inte världens bästa gameplay det här heller. Jag kände att jag behövde få ut en commentary. Och jag har brist på gameplays kan man ju säga. Jag har inga gameplays. Och jag har knappt kunnat spela det här spelet någonting. För jag har inte riktigt ork till att spela just det här spelet. Sen har jag inte tid. Jag sitter i YouTube backgrounds och bilder hela dagarna. Jag har gjort det till Achilles, till avatarer, till OG. Och det är liksom nästan 20 stycken avatarer har jag gjort. Dilfens bakgrund. Vart borta väldigt mycket. Med kompisar. Och ja. Spelat rätt mycket MV2. Och jag kan säga att jag kommer nog komma ut med lite MV2 gameplays också nu. För jag kan recorda det igen. Och det är riktigt grymt. Eller igen, jag har inte kunnat göra det förut. Men nu kan jag i alla fall göra det. Utan att ens märks av. Så jag ska försöka få ut lite av det också. Och då kommer nog vara ett så mycket sniper gameplays faktiskt. Och nu har lagat ihop här. Ja. Men ja, och sen så har jag fått nytt grafikkort. Och när jag satte i det tänkte inte jag på att läsa beskrivningen ordentligt, så jag skulle ha några PCI-utgångar, 6-pin, och jag visste inte det, för jag har aldrig bytt grafikkort eller någonting. Så helt plötsligt så, ja, så så satte jag i det, och sen så läste jag på den bara, vad fan, jag ska sätta in CPI-uttag också. Och så hade jag redan startat datan och allting, ja. Sen så visade det sig att jag inte hade några sådana i mitt nätagg. Och sen så var det nätagget på 300 watt. Och det är inte så värst bra. Men jag tog kontakt med en kompis som heter Rasmus. Jag hade tänkt att köpa ett nytt nätagg för 900 spänn. Ett 750 watt XFX. Men då kom Rasmus som räddade den i nöden. Och gav mig ett helt gratis, ett 550 watt Corsair. Det känns jäkligt grymt. Skitschysst av honom. Och nu kan jag, och grafikkortet fungerar, och nu kan jag spela Battlefield 3 igen. Så jag ska, jag vet inte om jag kan recorda det, men jag kan ju alltid försöka. Om jag kan det så vore det skitbra. Och då kommer det upp gameplays på det. Jag fick ju, då var det andra dagen jag körde Battlefield, så satte jag en 5-man feed spray med KSK. Helt awesome. Så recordet blev fan ledsen. Jag tänkte skicka in det till typ, inte top tapes, top 5 plays, för där kan man inte skicka in Battlefield, men Hazard Cinemas, för de gör såna. Men ja, det här grafikkortet, jag kan köra på Ultra på Battlefield 3, men det laggar en del då. Men annars kör jag på High, och det är sjukt i kvaliteten då. Det är riktigt, riktigt, riktigt awesome, för är det verkligen. Det är helt sjukt vilket spel, alltså att de har lyckats göra något sånt.
Jag har inte kunnat se någonting utav gameplayet för det laggar, eller ja, det laggar ihjäl. Det är inte nice. Men i alla fall, det var väl allt för idag. Hej då!